Vad säger du om det som ni presterar och det som nu skedde? Ni är klara för EM. Det är fantastiskt kul och det var en riktigt tuff match, men vi spelade som ett lag och vi tog vara på våra chanser. Det var väldigt jämn match, men vi gjorde det bra och vi vann till slut. Vad är det som gör att det här laget växlar upp varje gång det behövs, som nu i andra halvlek när det... Nej, det är väl att vi har väl disciplin som lag och vi följer våra matchplan ordentligt, så det är väl det som krävs, och jag tyckte att vi gjorde det under hela matchen, så det lönade sig till slut. Vad säger du om din egen utveckling och de matcherna du gör här i U21? Nej, det är alltid kul att få med i landslaget och alltid göra sitt bästa. Och laget har gjort två bra matcher nu, de senaste viktigaste matcherna. Och hela laget var bra, så det är ingen individuell prestation. Hur ska det bli att spela ett EM-slutspel då? Om man blir uttagen så ska det bli fantastiskt kul.